Hej, jag heter Robert Tillius och chef för en enhet på Leverans huvudkontor som bland annat har till uppgift att stötta er i era dagliga kundmöten. Varje dag så möter vi i Leverans 4,5 miljoner hushåll och 900 000 företag. 5 dagar i veckan, 52 veckor om året. Detta gör att ni har en väldigt viktig roll att uppfylla i kundmötet. Ni kommer under ett antal träffar att diskutera just kundmöte och kundfrågor. Dagens möte handlar om vår telefonpolicy och hur vi möter våra kunder i telefon. Och vad ni kan göra för att förbättra våra kundmöten. Jocke, vänta på den här. Oj. Hör ni inte att det ringer? Kan ingen svara? Ja, hallå? Vem pratar jag med? Det är posten. Jo, jag har ett paket som jag vill att lantbrevbäraren tar med sig ut till mig. Det brukar ni göra. Det ligger på ICA. Ja, var bor ni då? I Grindnäset. I Grindnäset, ja. Kan någon köra ut ett paket i Grindnäset? Han vill att den som bor i Grindnäset ska köra ut ett paket. Ja, hej. Jag har fått ett paket här som jag vill att lantbrevbäraren tar med sig ut till mig. Det brukar ni göra. Paketet ligger på ICA. Ja, okej då. Ska jag betala det? Dessa uppgifter har registrerats hos posten för kontroll och administration av lösenbeläggning. Du har kommit till Telia Centrex röstsvar nummer 08289944. För att lämna ett röstmeddelande, tryck 1. Centrex. För att komma till telefonist, tryck 2. Eller vänta för att lämna ett meddelande. Ja, hejsan. Mitt namn är Erik Andersson och jag har fått en avi skickad till mig med begäran om lösen. Och jag skulle gärna vilja veta vem det är som har skickat den utan att betala. Du kan nå mig på nummer 08 123 45 67. Hej då. Tre dagar har gått och fortfarande har ingen hört av sig. Välkommen till posten, Eva Andersson. Ja, nu har det gått flera dagar och ni har fortfarande inte hört av er. Och då undrar jag, så att ni inte har hört mitt meddelande som jag har lämnat er? Eller vad är ni håller på med? Jag tycker det är så illa så att ni behandlar kunder på det här viset. Jag blir riktigt upprörd. Jag har huvudvärk alltså. Här har jag gått i flera dagar och väntat. Jag har gått till brevlådan, jag har väntat på telefonen. Ingen har hört av sig. Det är så inkompetent så man blir illamående. Jag vet inte, skäms alltså.
tycker det är vidrigt att alltså, ni behandlar er. Välkommen till posten, Lena Olsson. Hej, jag heter Sofia Karlsson och jag är nyinflyttad på Studentvägen. Det är så att jag får ingen post och ja, inte ens några räkningar. Skulle du kunna kolla varför? Ja visst, jag ska i alla fall försöka. Vilket nummer på Studentvägen sa du? Jag bor på nummer 2. Mm, om du väntar så ska jag gå bort och se om jag kan få tag på brevbäraren som går på det distriktet. Så ska vi se om du finns noterad på nummer 2. Hej, kan du ta det här samtalet? Det är en kund som bor på Studentvägen 2 som heter Sofia Karlsson. Hon får ingen post. Ja visst, tack. Välkommen till posten, Anna Andersson. Jag hörde att du saknar din post. Ja, hej. Ja, det är så att jag får ingen post alls. Jag har inga uppgifter på att det finns registrerat på Studentvägen 2. Har du begärt efterkänning? Nej, vadå efterkänning? Hur gör jag då? Enklast och billigast är att gå in på nätet på adress andrin.se. Där får du information och kan sedan fylla i det som behövs. Är du dessutom studerande så blir det billigare pris. Du kan självklart också komma in till oss om du vill eller ringa till adress andrin. Då är telefonnumret 020 97 98 99. Jo förresten, har du satt upp ditt namn på dörren? Ja, det har jag gjort. Bra, om du väntar viktig post kanske du ska kolla med avsändaren om den har kommit i retur. Eftersom att vi inte har ditt namn och din adress registrerad än på Studentvägen så kan eventuell post som har kommit hit ha skickats tillbaka till avsändaren. Okej, ja, men då ska jag nog kolla upp det för jag tror att det är några räkningar som borde ha kommit. Men tack så jättemycket för hjälpen och för informationen. Tack så mycket, hej! Ni har nu sett ett par bra och ett par dåliga exempel på hur man kan hantera kunder via telefon. Nu ska ni fortsätta diskutera här och titta på vad ni kan göra på just era kontor för att kanske bli ännu bättre på att möta kunder i telefon. Lycka till med era diskussioner!